Jeg gikk en tur til byen for å kjøpe Grandis. På veien dit gikk jeg forbi en pub. Jeg skulle bare ta en kjapp titt inn på puben. Der var det ingen, men de solgte øl. Jeg gikk en tur til byen for å kjøpe. Jeg har en kompis som er sned. Ja, han er jo jævlig le. Han er en kukukusure. Han rullar bara skinn. Ett jävla plockepinn. Han är kukukusure. Han är en kukusure. Han är en kukusure. Han är kukusure och idiot. Han luktar som ett svin. Han har ett jävla dollargrin. Han är kukukusure. Han är tveklös idiot. En riktig fläskefot. Han är kukukusure. Han är en kukusure. Han är en kukusure. Kukusure och idiot. All right. Min surra haft det 10 gånger värre än jag. Men allt det han gav får din jäveln tillbaks. För en vacker dag kommer jag tillbaks och gräver din grav. Antidepressiva eller aggression. Allting kändes skit, nästan som att tappa tron eller hoppet. Men det är väl då jag ser tillbaks och accepterar vem jag är efter allt som lever kvar. Men känner hela tiden rädsla för framtiden. För jag drar nu, vill inte se dig mer. Vill inte veta vad du gör eller vem du är. För jag drar nu, vi kanske aldrig ses. Det kanske lika bra att saker blev som de blev. För jag drar nu, vill inte se dig mer. Vill inte veta vad du gör eller vem du är. För jag drar nu, vi kanske aldrig ses. Det kanske... Med en sväng, med Team Elja, hej.
ett i helgapäng. Vi kanske inte är slutens favoriter, och pensionärer de ställer sig bara och skriker, men ingen har dem kan ta en gula med helgapäng. Torhamn, cruiser super. Det är ju där, du har jag sagt till dig många gånger, sakta ner, kör så fort här utanför. Nej, holy shit, team helgapäng. Det är ett jävligt härligt gäng. Ta och med en sväng med team Älgahäng. Oh yeah, oh yeah, team Älgahäng. Team Älgahäng. Det är ett jävligt härligt gäng. Ta och med en sväng med team Älgahäng. Oh yeah. Tja tja, är du också trött på långdragna registreringsprocesser när du ska spela online? Ja, misstänkte det. Bli en ninja istället. Hos ninjacasino.com kan du nämligen logga in och börja spela direkt med ditt mobila bank-ID. Ingen e-post, ingen adress, inga kortnummer, inga telefonnummer, ingen verifieringsmail. Och vi behöver inte veta vad din katt heter. Däremot behöver du veta att du har vinsten på ditt bankkonto inom 15 minuter. Så fort du spelat klart. Så du kan göra annat med dina pengar till nästa gång. Ninjacasino.com. I'll give you the world if you want. Hi, this is Urban Cone. If you want to listen to our new single Old School, click the link to listen to our complete collection now. Let me